till föredrag nummer 2 då i spår F. Och nu ska vi få lyssna till en kommunchef som har integrerat sociala medier i arbetet och i livet. Han har blivit nominerad till årets chef, kanske delvis på grund av det, eller tack vare kan man inte säga. Han betraktar sociala medier som ett sätt att vara. Han heter Mattias Jansson och kommer från Katrineholm. Varsågod. Tack. Hör ni mig? Underbart. Jag hoppas få höra er lite grann här också. Ja, jag heter Mattias Jansson och arbetar som kommunchef i Katrineholms kommun. Och jag ska berätta lite kort för er här hur framförallt jag lite om hur kommunen använder sociala medier. Men det kommer att vara fokus på de kanaler och det sätt som jag använder det här på dem. Under föreläsningen kommer jag ha möjlighet att vinna ett väldigt fint pris som ni är uppmärksamma. Och det är också så att vi livesänder det här föredraget. Så att om ni yttrar er så kommer det att för evigt vara lagrat i den digitala rymden. Jag arbetar alltså i Katrineholms kommun och vi har använt sociala medier aktivt sedan drygt 2 år tillbaka. Och det gör vi i väldigt många olika verksamheter i kommunen. Jag har förmånen numera att ungefär 2-3 gånger i månaden. Ja, jag skulle nog kunna jobba heltid med det, men jag begränsar det till 2-3 gånger i månaden. Åka runt på den här typen av föreläsningar och så runt om i hela landet och berätta om hur vi arbetar med de här frågorna. Och då har vi löst det på det sättet att de intäkter som kommunen får då för att vi är ute på det här sättet går oavkortat till olika satsningar som vi har på digital delaktighet för att få fler katrineholmare att vilja använda digitala kanaler. Som sagt, idag kommer jag prata utifrån mitt perspektiv som kommunchef, men vi har ett brett arbete med sociala medier i Katrineholm. Och om ni är intresserade av det så finns information om det på katrineholm.se/sociala medier. Så att där får ni gärna titta med. Där samlar vi också, vi finns på en enorm massa ställen då. Och då samlar vi också all vår information där. Det finns också våra riktlinjer och så. Men jag ska alltså idag då ge ett personligt perspektiv på det här med digital kommunikation och det som normalt sett kallas för sociala medier. Och sociala medier är ett något vidare begrepp än digital kommunikation eftersom man i det också brukar lägga in de värderingar och det sätt som man kommunicerar digitalt. Det är också mycket kring förhållningssätt och sådana saker. Och det kommer jag att fokusera lite på den här tiden som vi har tillsammans. Jag arbetar alltså som kommunchef i Katrineholm. Det är en kommun med 32 400 personer som bor där. Och drygt 3 000 av dem arbetar, eller 3 000 personer arbetar i kommunen. Vi omsätter 2 miljarder kronor så att en stor del av min tid går ju åt till att leda kommunen förstås. Och ledarskap för mig, det handlar om 2 saker. Det handlar dels om att på olika sätt försöka påverka andra människor i enlighet med de mål som vi har, i enlighet med de värderingar som vi ska leva efter och i enlighet med de ambitioner som vi har som styr den kommunen. Men det handlar också om att faktiskt påverkas. Ledarskap är alltid en tvåvägsprocess där det handlar om att också försöka lyfta in det andra människor i organisationen tycker och ständigt vara öppen för feedback. Och det må vara en klyscha, men det är sant i alla fall. Och det man kan göra just med sociala medier är att man kan låta sig påverkas av fler människor på kortare tid än vad som är möjligt att träffa ansikte mot ansikte. Och det är en av de klara fördelarna i att kommunicera digitalt. Jag använder 3 olika plattformar
primärt när jag pratar nu om sociala medier och hur vi använder det. Och det ena är en blogg. Den bloggen heter kommunchef.com. Och där skriver jag inlägg i stort sett varje dag. Om allt ifrån vad jag gör på dagarna till hur jag tänker eller om jag behöver hjälp med någonting. Jag ska återkomma lite till några exempel på det. Men det är en blogg och det är liksom navet i min digitala kommunikation. Jag använder förstås Facebook. Och jag använder Facebook som person, inte som en sida som man gillar utan som en person. Och det gör att på Facebook får man inte ha två olika personkonton, utan om man använder det i jobbet och privat så är det samma konto. Då får man jobba med listor. Många av er som har ett Facebook-konto upp med en hand. En klar majoritet. Det är det största sociala mediet idag i Sverige. Men jag jobbar mycket med listor där, så att jag har ett gäng människor på drygt 300 som jag tror att även om jag inte hade varit kommunchef så hade jag haft kontakt med dem i alla fall. De hade varit mina Facebook-vänner då, som det heter. Så att vissa uppdateringar och vissa foton och så, det ser bara dem. Men i mångt och mycket så är min profil öppen och numera så vet ni att det finns också möjligheten att prenumerera på uppdateringar på Facebook utan att ha en ömsesidig vänkontakt. Och jag har den typen av profil där det mesta är öppet och där går att prenumerera och också kommentera utan att vara min vän på Facebook. Man måste däremot ha ett Facebook-konto. Jag använder också Twitter. Många använder Twitter. Också ganska många. Jag tror Twitter-hashtaggen för e-förvaltningsdagarna var EFD2011. Det var inte fastställd, men jag uppfattade så i flödet här. Twitter använder jag främst för att bredda mitt nätverk. Där möter jag många människor som jag annars inte skulle ha mött. Har väldigt mycket nytta av det. En av undertexterna på det här seminariet som ni har valt att lyssna på nu då med mig här, är det lämpligt att en organisation är personlig, kräver relationsbyggande transdiskussioner om oviktigheter? Och här kommer vi i mångt och mycket in på skillnaden mellan digital kommunikation och sociala medier, som jag tycker att man kan få ner i tre kriterier. Tre förhållningssätt. Och det ena förhållningssättet, det är att man, om man ska göra det här, om man ska ägna sig åt det här nätverksbyggandet på sociala medier, även om man gör det för en organisationsräkning, så måste man våga vara personlig. Och bakgrunden till det är att det här är ett relationsbyggande. Och relationer, enligt min uppfattning, är alltid med personer, aldrig med organisationer. Däremot så kan man, om man inte delar den uppfattningen att en företrädare för en organisation kan vara personlig, så kan det bli väldigt, väldigt svårt när man går in på den här typen av sociala kanaler, där man också använder sig av ett namn som kommunchef.com. Och det står att jag arbetar i Katrineholms kommun. Hur kan jag då skriva att jag älskar dig? Det här är en kärleksdikt till min fru som jag skrev en lördag morgon. Så att det är en av grundbultarna i förhållningssätt som jag tänker att man måste själv hitta ett förhållningssätt till. För mig är det en skillnad mellan att vara personlig och privat. Jag skriver aldrig om mina barn eller vad vi gör liksom hemma eller så, men jag kan däremot ge uttryck för mina egna känslor inför andra människor och hur jag relaterar kring det. Den andra delen i ett förhållningssätt på sociala medier som jag har kommit att lära mig, det är vikten av att vara öppen.
Att vara öppen med saker redan innan jag som ledare har en lösning på problemet. Att vara öppen med, jag satt här innan, då pratade vi lite om att det var databaskopplingar och sådär. Men jag skulle säga att vara öppen med rådata. Alla våra organisationer har ju rådata. Fakta som finns i vår organisation. Som vi ännu inte har bestämt oss för vad vi ska göra med. I mitt fall kan det vara till exempel att våga säga att vi har en brist i vår verksamhet. Som till exempel nu senast så har vid betygsresultaten så vi får inte ut tillräckligt mycket av vår skola i Katrineholm just nu. Att våga berätta det innan vi vet exakt vad vi ska göra. För att det bjuder in till det jag ska komma till sen, till medskapande. Så vikten av att våga vara öppen är A och O. Det här är ett blogginlägg som heter Jag vet inte. För en sak har jag lärt mig, både som ledare och i användningen av sociala medier. Att det är att för att få hjälp så måste jag våga be om hjälp. Och människor har en vilja att vilja hjälpa den som behöver hjälp. Om jag vågar säga att jag inte vet så finns det många som vill vara med och bidra till lösningen på det problemet. Däremot så är det väldigt svårt för medarbetare att acceptera lösningar på problem som man inte visste fanns. Grunden för problemlösning är att vara överens om att vi har ett problem innan vi löser det. Det är också så, tänker jag, att vi hela tiden i vårt liv relaterar till olika, jag brukar säga att jag tycker att vi har olika lager, jag känner att jag själv har det. Just nu så spelar den här rollen som föreläsare. Jag är ibland pappa, jag är man, jag är kommunchef, ibland är jag mera chef än vad jag är ledare och så vidare. Jag har olika lager där jag skyddar mig mot andra människor och någonstans där inom mig så är jag Mattias. Och det kanske ni kan känna igen, men någonstans så är ni ju er själva djupt inom er. Och ju mer man vågar öppna upp de här lagerna av funderingar som man har eller så, ju mer kan man få feedback på det som ligger djupare inom oss som människor. Vilket gör att vi kan utvecklas mer. Om jag bara får feedback på saker som jag gör, då kommer jag bara att utveckla saker som jag gör. Om jag får feedback på saker som jag tänker, så kommer jag att utveckla mitt sätt att tänka. Om jag får feedback på saker som jag känner, så kommer jag att utveckla mitt sätt att känna. Och hur jag känner påverkar hur jag tänker och hur jag tänker påverkar hur jag handlar. Är ni med mig där? Så att i den kommunikationslöken så underlättar det att vara öppen. Det tredje kriteriet är att vara medskapande. Och det är väl det som alla ledare vill vara, kan jag tänka mig. Men där det är svårt ibland. Medskapande handlar om att faktiskt bara ställa frågor utan också vilja lyssna på svaren. För om ni går till er själva, är det inte ibland så att vi ställer frågor som vi egentligen inte vill ha svaren på? Det här är ett exempel på en bloggpost här från juni. Jag fick en vild idé här, en tror jag var en fredagkväll. Jag kände mig ungefär så där som att hjärnan höll på, eller min fru sa åt mig att din hjärna håller på att koka över. Men jag tänkte så här. Hur relaterar vi egentligen, det här är ett exempel på medskapande då. Hur relaterar vi egentligen i en rekryteringsprocess? Hur skulle vi kunna jobba med en medskapande rekryteringsprocess? Och då vänder vi helt på det. Det är inte arbetsgivarens marknad längre, utan vi bjöd in människor till oss som fick komma och provjobba hos oss. Och så fick de berätta vad de tyckte att vi behövde anställa för personal. De gjorde en utvärdering av vår organisation. De träffade vår HR-avdelning och de träffade våra chefer i kommunen under en dag. Sen bloggade de helt öppet om det och sa att jag såg det här, jag såg det här, jag såg det här. Och sen utifrån det så skapade vi en framtida organisering av vår HR-avdelning och utifrån det skapade vi kravprofiler. Det är att våga bjuda in till medskapande. På riktigt. Inte bara när vi redan har bestämt oss. För som sagt, det är lätt. Ja, fråga. Du har vunnit. Jag såg att du var på den med QR-koden tidigt. Grattis.
Vill du berätta vad du gjorde? Ja, det är så jag håller på med geocaching bland annat. Och där ska man lösa mysterier. Och då dök jag på en sån QR-kod och då fick jag reda på att man kunde skaffa en QR-kodläsare till telefonen. Det var för att... Streckkods. Ja. Känner, ni vet vad QR-koder är. Det du gjorde var att du läste av den här och sen så stod det att du skulle ropa bingo. Ja. Ja. Bara att... Men du kan få till lite medskapande under tiden här. Så... har du en kokbok sen tidigare? Vad sa du? Du har en kokbok sen tidigare? Nej. Nej, du ser. Ja. Kommer du kunna laga dig mat från Balkan? Ja. Ja. Jo, men just när man ställer frågor, hur intresserade är vi normalt sett av svaret om vi går inom oss själva? Vill vi ha feedback eller vill jag bara skriva en bloggpost för att säga att jag är störst, bäst och vackrast? Sitta här, vilka kloka idéer jag har. Man måste vara beredd på att människor reagerar. Och vet ni, någonting som jag har märkt det är att ju mer ogenomtänkt jag är när jag skriver, ju mer vill människor vara med. Det är nästan så att jag kan smyga in ett stavfel ibland för att få till en reaktion. Förstår ni vad jag menar? Man behöver inte ha tänkt klart. Och det här är jättestor. Jag har varit med om många sådana händelser mellan det här nya kommunikations- och informationssamhället och framförallt hur journalister hanterar det och det nya. För att det som är skrivet och det som en journalist relaterar till ofta, det är att när man skriver någonting, då är det på något sätt mer sant. Det är svårare att kommunicera på det sättet med det skrivna ordet. Här på sociala medier är det ju tänkt att vi ska ha ett samtal, vilket betyder att det ska inte vara klart det vi skriver. Det ska vara på vårt tankestadium, där det fortfarande är möjligt att påverka. Så därför ska vi vara glada om vi får 31 kommentarer på ett blogginlägg. För att det gör att det kommer att bli så mycket bättre. Om vi tar det här exemplet med medskapande rekrytering. Den blev inte som jag tänkte från början. Jag fick en vild idé, slängde ut den. Kolla, tror ni att det här kan funka? Och jag var verkligen intresserad av vad människor tyckte om det. Och sen så justerade vi efter de synpunkter som var. Men många tyckte att det här kan funka och då gjorde vi det. Och det här är också viktigt som ledare. Därför att det finns en risk med att vara, eller det finns många risker med att vara ledare. Men det finns en risk som är uppenbar. Och det är att man omger sig med människor som tycker ungefär som man själv gör. Och de flesta av dem som jag omger mig med har jag själv på ett, direkt eller indirekt också rekryterat. Vilket gör det ännu viktigare att jag får feedback från andra personer som inte står i beroendeställning till mig. Jag tänker så här att, eller jag har märkt att användandet av sociala medier bryter ner en del av de här auktoritära barriärerna som annars kan finnas. Nu har vi, jag hade bara en bok med mig och du var snabb här. Men det är Johan Radomir, Katrineholms ambassadör, som har skrivit en bok där. Hur som helst, jag är ju kommunchef och det betyder att jag är anställd i Katrineholms kommun. Jag är inte förtroendevald, utan jag är partipolitiskt obunden. Jag tjänar den majoritet som är i Katrineholm, som just nu är ett samarbete mellan socialdemokrater och moderater. Och här är det väldigt olika i olika organisationer hur det här kan fungera. Jag skulle tro att det inte är alla organisationer som man kan göra som vi gör. Men det här är ett tydligt politiskt uppdrag att vi ägnar oss åt kommunikation på de här sociala kanalerna. Och det är ett tydligt uppdrag till mig att jag ska göra det. Men jag håller mig förstås inom ramen av den delegationsordning som vi har. Jag har rätt att företräda kommunen i vissa fall. Och där företräder jag kommunen även på de sociala medierna. Precis som när jag går ut och möter en förening en kväll på ett av deras möten. Egentligen är det ingen skillnad. Så den dialog som vi som företrädare för offentliga kan ha på sociala medier behöver inte vara så illa annorlunda än den som vi har med de som vi är till för de brukare som vi har av vår verksamhet i andra fall. Men det är väldigt olika och olika organisationer vilket mandat vi har att göra det här. Jag ger mig aldrig in och kommenterar på den politiska agendan. Ibland kan mina svar därför bli ganska torftiga. Men det som människor mest har synpunkter på när det gäller en kommun, det är hur vi gör saker, inte vad vi gör.
Vi tar lite kort det här om personifiering av det offentliga. Var går gränsen mellan mig som privatperson med personliga åsikter och mig som representant för en offentlig organisation? Jag har försökt tydliggöra det här och jobbat, jag har bloggat fram de här definitionerna kan jag säga. Och jag presenterar mig så här numera. På min blogg så säger jag att jag är människa, pappa, man och Katrineholms kommunchef i den ordningen. Så möter du mig här. Det betyder att den här bloggen är mina personliga reflektioner, vilka i hög grad påverkar mitt uppdrag för Katrineholms kommun. För kommunens officiella hållning, se katrineholm.se. Det är en viktig distinktion. På Twitter, ungefär samma sak. Människa, pappa, man och Katrineholms kommunchef i den ordningen som möter du mig här för kommunens officiella hållning, så har vi ett Twitterkonto som är det officiella, där det enbart går ut våra nyheter och där vi har vår officiella hållning i olika frågor, inte den personliga. Och på blogg, eller på Facebook då, precis som jag beskrev förut, här på Facebook så finns jag i denna profil både som privatperson och som Katrineholms kommunchef. Det betyder att jag gärna är din vän här. Både om du vill det utifrån att vi är just vänner, eller att du vill hänga med i jag synpunkter vad jag gör i min yrkesroll. Vissa inlägg ser dock bara mina nära vänner. Min absoluta uppfattning är att världen skapas att världen alltid skapas av människor och att relationer är med personer, aldrig med yrkesroller. Därför är jag även i min roll som kommunchef personlig. Om du bara vill ha kommunens officiella uppfattning så finns de på... Så har ju vi en officiell kanal också, där jag också kan skriva ibland. Men det här är en viktig distinktion att hålla isär det här. Och jag har fått mycket på pälsen när jag inte har lyckats vara tydlig i de här avseendena. Då. Och för mig så är det privata då, det är liksom det som händer inom våra väggar hemma. Men jag gör med mina barn när vi är på vårt sommarställe liksom. Sånt delar jag aldrig ut. Så. Men däremot känner jag att jag varje dag på något sätt omdefinierar gränsen för vad som gränsen mellan personligt och privat är för mig. Och jag flyttar den hela tiden. Där den privata sfären blir mindre och mindre. Men det måste kännas rätt när man gör det. Och den behöver inte börja på det sättet som jag har gjort det. I alla fall en lärdom, det är att det här innebär enormt mycket lärande. Och grundkänningen, det här är Hegel tror jag. Grunden för lärande det är att vi tycker olika saker. Om jag tycker en sak, jag har en tes och Mervi tycker en annan sak. Nu känner jag Mervi för vi jobbar båda i Katrineholm. Så jag vet att Mervi är en klok person. Så att när hon framhärdar sin tes eller sin antites till min tes så kommer vi att bli klokare efter att vi har pratat. När vi har skapat vår syntes tillsammans. Och det är samma sak, om vi bjuder in till dialog på sociala medier så måste vi vara öppna för att få människors antites på det vi gör. Om det är så att vi går ut och presenterar vår syntes, det som redan är klart, då behöver vi vara tydliga med det. För då bjuder vi inte in till kommunikation, utan då är det information som vi ägnar oss åt. Om vi redan har bestämt oss. Man brukar ju beskriva, jag tror att det här är en bild av Facebook, men man brukar ju beskriva det här som ett nätverksskapande eller skapandet av ett nätverkssamhälle. Och jag brukar fråga så här på konferenser, vi kan göra den här också. Hur många av er känner någon i Katrineholm? Ut med en hand. Okej. Okay. Hur många känner någon som känner någon i Katrineholm? Nej, det borde vara alla. För så hänger det liksom ihop och det är därför det fungerar med den här typen, om vi ska prata marknadsföring och så. Att vi hänger ihop. Det finns teser som säger att med sex led så hänger vi ihop med hela världens befolkning. Det finns de som talar emot det också, men man har räknat på det. Och därför så fungerar det att om vi skapar relationer med andra människor och vi kan göra det effektivt när vi använder sociala medier och digital kommunikation, då kan vi också sprida budskap och få en spridning på saker och ting på ett helt annat sätt än vad vi lyckas göra om vi enbart sprider information eller marknadsföring som blir en broadcasting. Det här kallas ju social casting och det bygger på relationsmarknadsföring, word to mouth. Det var
Du har beställt 25 minuter. Pip! Jättebra, vi börjar med det. Men då är det jättebra. Det här väcker väl mycket funderingar och frågor och annat, så att välkomna. Ja. Jag funderar på en sak där. Du säger att man ska vara personlig och så vidare. Men på tyska så kallar det för kommunchef och inte Mattias. Varför? Om jag hade börjat med det här idag så hade jag inte gjort så. Och de här definitionerna som presenterade mig på de här olika sociala kanalerna kom ur frågan om jag bör byta digitalt namn. Anledningen till att jag inte gjorde det var att majoriteten av de som deltog i diskussionerna tyckte inte att jag skulle göra det. Plus att jag själv ser att det har blivit mer som ett varumärke som hjälper till att bryta en syn på offentlig sektor också. Så därför har det blivit som att det har blivit som ett nickname, inte som en roll. Så att jag började den annan för att jag inte visste bättre och nu har jag kört vidare på det. Tyvärr är de inte det så hög utsträckning i Katrineholm än, men vi har den dialogen varje dag, om vi inte riktigt är överens där. Men det måste, man kan inte tvinga någon att vara på sociala medier. Nej, men jag fick det här uppdraget när jag blev kommunchef, att vara mer med i den offentliga debatten. Då har det varit ett sätt, så att det är hela tiden avstämt med politiken och rapporterat direkt till politiken, så de vill att vi gör så här. Men det är jättebra om de också skulle ha varit ute i högre omfattning. Jag har faktiskt aldrig anklagats, vad jag kan komma ihåg, för att gå in på den politiska arenan. Inte av min uppdragsgivare i alla fall. Så att det går att hålla tungan i rätt mun. Och det är ju ett uppdrag som jag brottas med varje dag, oavsett vilka människor jag möter och på vilka plattformar. Jag tänker på det att det är du som blir kommunens ansikte. Vi har en väldigt stark KS-ordförande i Katrineholm. Så det är väldigt tydligt för de som bor i Katrineholm vem det är som bestämmer. Nu har vi en där uppe och sen har vi en som väntar här. Jag vill fråga dig, jag såg på din blogg att du hade lagt ut resultatet från utvecklande ledarskap. Ja. Man går ju en sån ledarutbildning och där får man ett omdöme som kunde. Och det får din organisation. På första frågan, så jag har aldrig gjort det förut, utan det var roligt att du läser min blogg. Men det jag gjorde, det var alltså att jag i helgen publicerade hela den utvärdering som mina medarbetare gör av mig årligen inom ramen för utvecklande ledarskap. Både deras syn, ja, hela värderingen helt enkelt. Och där är det så att när vi pratar om öppenhet, som jag försöker ju vara öppen, men jag kan inte påtvinga någon annan öppenhet, för det där är ett problem och det är alltså på patrull ibland. Exempelvis de som har gjort den här utvärderingen, så lämnar jag ut dem också genom att publicera den där. Så där valde jag att göra så att jag tillskrev dem allihopa och frågade om det var någon som hade någonting emot att jag publicerade den. Och det var det ingen som hade, så därför valde jag att göra det. Sen är det klart att den bästa feedbacken på det får jag, som jag skrev om, i den nära relationen där. Men det finns också möjligheten för den som vill vara anonym och anklaga mig för någonting att göra det där. Men det är också ett sätt, ett varumärke för mig att vara öppen på det sättet. Och jag tror väldigt mycket på den teorin kring utvecklande ledarskap, så därför vill jag skriva om den. Och då är det så mycket intressantare att göra det om man gör det utifrån ett praktikfall, i det här fallet mig då. För din andra fråga så... tror jag inte det.
inom överskådlig framtid. De allra flesta av mina kollegor, de är runt 55 år och ser inte riktigt ut som jag, men de är alla bra kommunikatörer. De jag känner i alla fall. Men jag tror inte att man för den skulle behöver säga att man måste kommunicera digitalt. Det måste på något sätt komma som en vilja att göra det. Så jag tror ingen rekryteringsföretag kommer att ställa det kravet inom en överskådlig framtid. Nu har vi sista frågan. Blir det in då? Ja. Det här med att vi får olika listor på Facebook. Facebook ändrar ju sitt regelverk lite nu och då. Ja. Du känner inte någon osäkerhet när du publicerar inlägg och så att det kommer till fel grupper och så? Nu är det ju svårare. Till exempel mobiluppladdningen ligger ju på default-inställningen nu när vi pratar bilder, vilket den inte gjorde tidigare. Så där har jag ju missat och lagt ut och lite bilder på mina barn och sådär, som inte tänkte att det skulle gå ut i den strömmen. Ja, men det kan man vara orolig för. Samtidigt så är det ju inte, alltså det är ju inte så att jag gör saker på fritiden som är så farliga så att jag liksom, ja. Det är mer en lämplighetsfråga vem som ska gå till vem. Men det ändras hela tiden, det gör det. Jag tycker att många av de förändringar som till exempel med prenumerationen tycker jag är jättebra, det som kommer nu. Sen kanske det inte heter Facebook om 5 år, utan det här handlar mer om att ett förhållningssätt, hur vi kan kommunicera och knyta relationer i ett nätverkssamhälle effektivare för att förädla de personliga möten som vi har. För det tycker jag att man faktiskt kan göra med stöd av sociala medier. När jag träffar mina vänner så vet jag ungefär vad de... Jag vet att Mary har träffat en ny man till exempel. Och jag får hänga med hennes hundtävlingar i agility och så. Så att när vi träffas på jobbet så kan vi hugga i där. Och vi behöver inte ta den inledande diskussionen om väder och vind som vi annars gör. Och så tycker jag att man kan... Det handlar inte om att ersätta det personliga mötet, utan det handlar om att förädla och kunna upprätthålla relationer med fler personer på kortare tid och på det sättet lära sig och lära ut till andra. Tack för det. Finns du kvar ett tag här under dagen? Så? Jag finns kvar i 45 minuter här ute någonstans. Ja, men då finns det chans för ytterligare tankeutbyte. Tack så mycket, säger vi.